som skiljer sig från legolådan när ni har hemma? Det är någonting tungt här i. Någon som tror sig veta vad det kan vara. När jag får på min Expectrum-tröja så kliver jag in som teknikpilot Karro. Och då får jag lämna min trygghet på skolan. Men jag får komma till mitt andra hem. Det här extra klassrummet som finns på Expectrum. Och då tänds ögonen på mina elever. Lustfyllt lärande är precis vad de behöver. Och sen så kom vi in här och började bygga med Lego. Och vi testade att sätta dit små motorer på Legobyggen så de kunde köra av sig själv. När vi testade bilar då insåg vi att de stora hjulen körde snabbare. Man använder tekniken, man får bygga saker. Och så är det ju att man gör saker med kompisar, man samarbetar mycket. Det är typ allt. Man får göra mycket med teknik och hålla på att programmera. Och det är väldigt roligt för då måste man tänka till lite. Under mina år som teknikpilot så känner jag att jag blir trygg i ämnet. Jag får öva på lektionerna innan och det ger mig en väldigt stor kompetensutveckling. Men det ger även en trygghet för mina kollegor på skolan som gör att jag kan ta emot deras elever och då kan vi bocka av lite från läroplanen. För det är precis det Expectrum har att erbjuda i det här extra klassrummet. Det vi inte kan få in i vanliga klassrummet kan vi få utöva och testa på här. Så vill ni vara en skola i framkant och verkligen få en röd tråd genom hela er teknikundervisning, då ska ni ta del av vårt teknikpilotskoncept.